Senare. Kommer senare. Jo, nu ska vi sluta det här programmet. Jag tänkte du en liten överraskning till åt det här. Men ni hittar det, det är inte säkert. Jag har ingen ordning, ser du. Jo. Har du redan gått så? När du var liten flicka, då sjöng du en visa som heter En sommar med dig, som din pappa, Ingvar heter han, va? Mm. Har skrivit. Ja, skrev texten. Just det. Skrev han, ja. Texten, inte musiken. Nej, den skrev jag. Ja, den skrev du, ja. Mm. Tror jag. Och vi tänkte vi skulle sluta, det är väl fint att sluta ett program med att du sjunger din pappa. Jag ska tala om för att vi hade till och med tänkt att ta hit honom, Ingvar, va? Mm. Men han blev kavhes när han fick veta att han skulle komma hit och sjunga duett med dig. Så han kunde inte ens tala. Så vi tog hit honom ändå. Han kom ändå. Men du, jag skulle påminna dig om någonting. Ja. Ja, att jag älskar dig. Ja. Ja. Men det har jag sagt nu. Nu kommer din pappa här. Nej då. Jo då. Nej. Nej. Vårvindar följer som smeker din hand, och allt känns ljusare då. Då genast vi anar, när allt väcks på nu, att något stort kan ske. Med ens allt förändrats och bli som förbytt, se själv vad naturen kan ge. En sommar, ja, en sommar, men i år blir det sommar. Vilken överraskning, jag blir helt ställd. Åh, det är precis som här är ditt liv. Ja, just det. Här var ditt liv. Ja, det var fantastiskt. Kom nu, Ingvar. Vilken år har du varit i? Ja, det var jag också. Jag har gömt honom här i en källare någonstans. Vi hade väldiga problem med att smuggla in honom i huset här. Ja, du förstår. Men han är hes, som du förstår. Mm. Ja. Jag har så ont i mina Emil på oss. Ja. Ja. Har du sett något av programmet bakom kulisserna här? Jag har sett hela i en monitor där. Tycker du att det är en bra bild av henne? Ja, hon är bra både så och annars. Hon är bra dotter också. Ja, det är en av de bästa jag har haft. Det tackar man för. Ja, Agnetha, nu är det slut. Och nu ska du få en present av mig. Jag ringde, du är rädd för att flyga, så jag ringde doktorn. Jag ringde en doktor. Rickard Fuchs, han har skrivit en bok enbart för dig. Visst kan ni flyga. Den har jag redan. Har du? Då får du en till. Varsågod. Och blommor ska du få också. Ja. Så. Ja. Och Ingvar. Du jobbar på elverket i Jönköping, va? Energi. Energi och elverk. Varsågod, här har du.